All right, hörni. Idag så ska vi använda oss av den här råvaran. Jag pratar om ingefära för er som kanske inte ser av olika anledningar på skärmen. Det är en rot, om jag inte missminner, som är väldigt intensiv i sin krydda. Gult fruktkött, och det är det vi vill åt. Det är det vi vill, så att säga, plocka smakerna ifrån i det som i slutändan ska bli en ingefärssirup. Det är ju en ingrediens som har förekommit i flera avsnitt här tidigare, och jag har fått massa frågor på hur man gör sin egna sirup där hemma. Faktum är att mitt svar har varit, fram tills nu, kör lika delar färskpressad ingefärsjuice och strösocker. Rör ut det här och buteljera. Då får du en ingefärssockerlag som är väldigt liksom användbar i många drinkar och så här. Faktum är att när jag gjorde det själv här om veckan, jag har gjort det, så jag har alltid gjort ingefärssockerlagen på det sättet, men jag gjorde det förra veckan, så gjorde jag en whisky sour på, så tänkte jag att den här är inte optimal för liksom alla drinkar. Den funkar superbra om du till exempel vill kryddsätta en ingefärslemonad där du har väldigt mycket vatten i. Men i mer koncentrerade drinkar, till exempel whisky sour, då blir det för intensivt. Jag tycker att ingefäran går in och tar över. Och det förstör ju då något av det viktigaste som finns i en drink, alltså balansen. Så istället då så laborerar jag fram ett nytt recept på ingefärssockerlag som jag tycker att du ska använda av, som är lite mer mångsidigt. Och som också rimmar med hur man snarare jobbar med färskpressad ingefärsjuice i drinkar. För ett vanligt recept är det att man jobbar med 2 centiliter sockerlag, 3 centiliter färskpressad citrusjuice och en barsked, det vill säga en halv centiliter färskpressad ingefärsjuice. Och med det sagt då, så har vi mejslat ut ett recept här där vi kommer använda oss av per drink då, som vi räknar. 2 centiliter sockerlag och en halv centiliter ingefärsjuice. Vi skalar upp receptet här så att vi rymmer den här flaskan på 25 centiliter, och då blir det 20 centiliter sockerlag till då 5 centiliter färskpressad ingefära, eller så nära på färskpressad ingefära som möjligt. Vad jag brukar göra här hemma när jag vill få ut liksom juicen från en ingefära, det är att jag tar ett klassiskt rivjärn, så river jag ner hela den här roten. Sen plockar jag upp liksom fruktköttet där som är väldigt liksom blött och fullt av juicer, så kramar jag ut det ur en bunke och så silar jag av då. Då får du en färskpressad juice helt enkelt. En annan grej du kan göra är att köra i en råsaftcentrifug. Funkar också väldigt bra. Så att, ja, syftet är i alla fall att du ska få ut vätskan ur den här roten så mycket som möjligt också. Jag har full förståelse för att man inte har förutsättningarna alltid i form av tid, eller du kanske inte har utrustning och så, för att kunna liksom åstadkomma en färskpressad ingefärsjuice. Så jag gick till min lokala matbutik och hittade liksom ett bra substitut här. Pressad ingefära. Det här har jag använt förut. Och det är faktiskt precis det du vill ha från ingefäran. Det är en väldigt intensiv hetta som passar väldigt bra då i en rad drinkar. Så, det du vill göra, du vill ha en ren flaska som är rengjord, gärna i kokande vatten eller liknande, så att du liksom är säker på att den är helt liksom fri från bakterier och annat som kan gå in där och förstöra din hållbarhet på juicen. Och sen så går vi på med 20 centiliter sockerlag. Går vi på med 5 centiliter. Vi skakar om den här lite. Kan se att, ja, nu fick vi bort det, men det kan lätt lägga sig som ingefäran liksom i botten på flaskan, och det är ju liksom, du vill ju ha med alltihopa så att du verkligen får rätt produkt, va. 5 centiliter alltså. Kolla hur den skiktar sig där. Det beror ju på att ingefärsjuicen här, den innehåller väl mer eller mindre inget socker, 2,6 gram. Ja, det är ju annat än sockerlagen, va? Det är en helt annan densitet. Det är därför det ser ut så här. Men det här ska du blanda runt såklart, och det är inte konstigare än att du drar på din kork. Så blandar du upp den här några gånger så. Där har vi en färdig ingefärssirup som kommer att vara kryddsättningen till många drinkar. Dels publicerat redan på kanalen, men också framåt, en fantastisk produkt. Som du säkert nu står och tänker så här, men hur kan jag använda den här rent konkret? Kan du inte komma med ett drinktips? Så vi gör en ingefärslemonad, tänker jag, i sin enkelhet. Väldigt likt ginger beer om ni känner till det. Men vi ska inte köra någon kolsyra här, utan vi kommer köra en stilla. Tycker att det finns definitivt en funktion för det. Och vi kör den i ett högt glas. Och jag tänker för enkelhetens skull, vi bygger alla ingredienser rakt ner i glaset här. Så, vi kommer behöva ingefärssocker. Vi kommer behöva lime. Vi kommer behöva is såklart, och sen lite stilla vatten i sin enkelhet. Så att, ja, vi kör väl igång. 3 centiliter alltså. 2 centiliter av ingefärslagen här. I sin absoluta enkelhet. Lite skönt kranvatten här nu.
Och eftersom att du förmodligen har möjligheten att välja så låter det bli lite kallt innan. Och här kan man tänka typ att man går på ungefär halva glaset. Men vi kan spara den vid sidan, det kan behöva toppas upp lite. Så sen så är det isen och då rekommenderar jag att om du får lite bitar över här och var som kanske inte är till perfektion, spara dem vid sidan så där och så låter du dem gå i den här typen av drinkar. Höga drinkar så kräver lite mindre isbitar. Alternativt om du har väldigt långa stavar att du kan gå i med hela staven, men nu ska vi använda dem här, tänker jag med. Då har vi en bra bit. Hackar vi upp de sista här, får vi se. Så. Smakar av den här direkt. Ja, det här är ju fint. Ett metallsugrör går ner där. Och en liten lime på kanten. Där har vi alltså en, ja, en färsk ingefärslemonad. Och det är ju, trots att man bara jobbar med 5 centiliter, som i smakbasen blir den här, blir väldigt, väldigt mycket smak. Ingefäran, det blir som, ja, det brinner till lite grann när du dricker den här lemonaden. Det är precis det du vill åt alltså. Den förra ingefärsjuicen jag gjorde, eller ingefärslagen, den ser ut så här. Mycket liksom grumligare karaktär nästan. Och det beror på att jag liksom, jag använde inget vatten här. Den blev för intensiv. Istället då hade den här lemonaden blivit så att det hade bara smakat en massa ingefära. Det är gott, definitivt. Men det blir ingen balans. Och det är alltid balansen vi vill åt i våra drinkar. Och det har vi här. Saknas kolsyran? Svar nej. Det är snarare så att det kan vara gött. Som en liten kontrast ibland. Att inte allting är hårt kolsyrat. Utan här får liksom, det blir läskande. Riktigt, riktigt kallt här med bra is och så vidare. Du har skärpan i limen. Limen är ju lite skarpare än citron på det sättet. Och sen så har du den här ingefäran. Så en fantastisk drink som du verkligen kan bjuda på i alla lägen. Om inte annat när du liksom vill slå dig ner på balkongen där hemma en lördag förmiddag. Då blandar du en sån här drink och så njuter du lite extra. Så enkelt är det. Och om du uppskattar den här typen av videos där vi går in lite mer i ingredienserna. Hur man behandlar dem på något sätt. Tycker jag att du ska ge en tumme upp. Om inte annat kommentera här under. Jag hoppas i alla fall att du redan nu överväger att trycka på prenumerationsknappen. Om du inte redan har gjort det. Så att vi ses igen i nästa avsnitt.